att skriva musik utifrån teckenspråk. Att vända på steken, att vända på förhållandet, att inte teckentolkningen blir en efterkonstruktion, utan att teckenspråket får vara grunden, det får vara det första språket, det får vara ursprunget. Så jag hittade en dikt av Emily Dickinson. The brain is wider than the sky. Och fick den översatt till svenskt teckenspråk. Och sen har jag och Peter Line gjort varsitt musikstycke utifrån den här teckenspråksversionen av Emily Dickinsons dikt.